Färsna, tisdagen den 5 september 2017. Igår sken solen. Vi åkte till Färsna. Vi drack te och kaffe. Vi plockade potatis. Åke och Arne körde traktor. Vi tvättade potatisen. Vi skar potatisen. Sen stekte Isam och Ahmed potatisen. Maha, Naga, Amira och Fatma gjorde kryddsmör av vitlök, persilja, salt, chili, kummin och peppar. Aisha, Kadima, Lemlem, Mariam och Sara plockade lingon. Vi ska koka lingonsylt. Shorab och Herberto knöt upp solrosorna. Heidari grillade potatis i elden. Vi åt potatis och kryddsmör.